Den senaste veckan på Sågengården har präglats av ett ganska rejält väderomslag. Vi gick från minus 28 grader till plusgrader och det förändrade det mesta på gården. Snön på taken började smälta och i kombination med ganska blåsiga förhållanden så började det rasa från våra tak. Och det där ställde till det lite. Ja, det blev en snöskottning i kläder, inte direkt anpassade för snöskottning, men det var ett lite akut läge och vi väntade nu egentligen bara på att snön skulle rasa från taken, men det blev lite stiltje. Det som låg över Farstubron väntade länge, det var på väg och till slut så stack det iväg. Det blev ett ganska rejält nerfall från taket av det där snön. Det var mycket is i botten och det här satte sig rejält i backen och blockerar nu mer vår gång ut till bagarstugan och det där kommer jag återkomma till om en liten stund. Vi väntade sen på att resten skulle rasa som sagt, men det gjorde det inte och det blev istället ett nytt väderomslag med mer snö och lite kyla och det blev mer snöskottning också såklart. Jag kom inte längre än så där för att det här snöraset det stoppar som sagt vägen till bagarstugan och där är det stenhårt så jag fick ge upp. Jag fick börja sopa Farstubron istället därför att vårt tidigare initiativ förra sommaren ställde till det lite grann eller har ställt till det och varför det ska jag förklara nu. Vi bestämde nämligen att vi skulle ta bort de här fönstren på Farstubron därför att vi ville öppna upp lite helt enkelt och det arbetet blev ju bra och det såg ut så här. Ja, precis. Så det inte kommer fara. Den nyper det fan där. Ja, den nyper i den här regeln här. Nyper den här regeln. Om vi kanske kan öppna här först. Ja. Bara så att den inte faller ut framåt nu. Det är det som är det viktiga. Ja, Men den ska inte kunna falla framåt. Utan jag tänker vi ska få ut den här. Så. Nu ska vi se. Och så ska vi få loss där uppe. För då kommer den att släppa här. Så. Kommer du? Nej, vänta. Hur mycket? Är det någon luft här nere nu? Ja, 5 millimeter. Mm. Det finns ingen luft där. Nej, men nu får vi ut den från kanten här. Så. Så kan jag knacka här nu. Nu måste jag vara beredd att kolla i. Den får inte falla bakåt. Nu har vi tagit där. Oj, den kommer inte med. Ja, har du den där? Ja. Jag håller i bara här nu. Släpper jag. Ja. Och så tar jag. Bra. Bra, snyggt.
kunde jag glömma det då? Det var på en skruv ner. Ja, men det är så mycket fler där. Ja. Jag är så jäkla nöjd. Så Ja. Jag är så nöjd så jag har inte varit nöjdare. Vad härligt. Det är jättebra. Ja, Nina var nöjd och det var jag också. Men hur nöjda vi än må vara, inför nästa vinter då sätter vi tillbaka fönstren igen. Nu ska jag lämna över till mig själv på logen, för nu har jag något att berätta. Välkommen upp på logen på Sågengården. Här är det numera möjligt att ha fest, men det var det inte för 1 år sedan när vi tog oss an att röja inför ett 50 plus 25-årskalas som vi skulle ha. Vi hade alltså ett 75-årskalas. Men det var väldigt stökigt när vi flyttade hit sommaren då 2022. Vi lät det stå här uppe i ungefär 1 år. Vi funderade på hur ska vi göra, när ska vi orka. Vi hade en del annat att göra som ni såg i första filmen. Men i juni 2023 körde vi igång. Vi började röja rejält här. Och här kommer några minuter hur det såg ut när vi gjorde omställningen från dammig rörig loge till en festplats. När alla saker var borta och även allt damm, då firade Nina och jag med lite god dryck och sen var det dags för fest. Men innan festen kunde börja så var det ju givetvis så att det skulle förberedas lite också, och inte bara det. Vädergudarna tyckte att det behövdes en hel del vatten också. Gunnar kunde lämna garaget till slut, byta om och gå på fest.